nu då. Ja. God jul, Ludde. Bra start, bra start. Johan, tjejsen. USA, kolla! Det tar sig! Oj, oj! Vinkla knäna nu! Divine.
bättre. Snyggt. Oj. Lisa Backlund, solskenet julafton. Östervinkeln nu. Ja. Nu! Ja, snyggt. Ja, fan så bra va? Och ni januari. Får hon godkänt? Ja, ja. Blir du orolig? Blir du smårolig va? Ja, ja, ja. Hör du, tack för den här förjulperioden. Tack. God jul Lisa Lotta och hoppas du får fina paket då. Happy Christmas. God jul Dorotea. Tack så mycket. Då åker vi ner.